Okej hörni, nu så ska vi behandla det här med digital fotoredigering. Och ni ska redigera fotografier som jag har tagit på er. Och där finns i Dropboxen. Så ni går in på webbläsaren och så går ni in på dropbox.com. Skriver in min mailadress och lösenordet som är bildsalen. Loggar in. Ni går in på eran klass här. Jag går då i 9A tydligen. Här är mitt fotografi. Ser man det? Nu är det i färg. Trycker på download här. Då ser man att den laddar här. Klicka på den. Där öppnas den. Går upp på arkiv. Skapa en kopia. Så ser jag till att den heter Malin 9A och så sparar jag den på skrivbordet. Sådär. Ni kan vara fortsatt inloggade här på Dropbox. Låt det bara vara. Sen så går ni in på ett ställe som heter pixlr.com. P-I-X-L-R.com. Så finns det lite olika här. Vi ska använda den som är advanced. Så klicka på den som är överst. Då kommer en fråga efter en bild. Och då klickar ni på den här. Öppna en bild från dator. Och då vill jag öppna den som jag precis har sparat. Står där. Behöver man rotera sin bild? Min står ju upp här. Men behöver man göra det? Så klickar man här uppe på redigera. Nej, på bild. Här uppe. Bild står det där. Och sen så kan man rotera den. Så den hamnar rätt. Sådär. Det första vi ska göra, det är att göra den här färgfotografiet till en svartvit version. Då går vi upp på justeringar här. Vi går in på färg och mättnad. Och vi tar tag i det mittersta reglaget här där det står mättnad och så drar vi ner det hela vägen. Sådär. När vi har gjort det så sparar vi det. Så, Malin 9A. Och så skriver jag in här. Svart, vit. Okej. Okay. Så sparar jag det här på skrivbordet. Så. Nästa sak ni ska göra, det är att förstärka kontrasten. Då går vi tillbaka upp på justeringar. Den översta, ljushet och kontrast. Och så tar vi tag i reglaget här. Och så drar vi upp det ordentligt. Så allt det här gråa som finns med i början försvinner nästan. Det svarta blir väldigt svart och det vita blir väldigt vitt. Nu var min bild väldigt ljus från början. Då kan man dra ner det här så man får fram lite mer så man ser min näsa och haka och sådär. Så. Nu har vi gjort nästa steg. Då sparar vi den. Spara. Och då sparar vi den som en egen bild. Vi skriver kontrast efter. Och så sparar vi igen på skrivbordet. Så. Nu kommer vi till nästa del. Då går vi tillbaka upp till justeringar. Och sen går vi nästan ända längst ner. Här står det tröskelvärde. Då får ni en grafisk bild. En grafisk bild är en bild som är helt utan gråskala. Alltså inget grått, bara svart och vitt. Nu är den här väldigt ljus. Så då drar vi upp den lite grann. Så vi får med näsa och haka och såna här saker. Så får man ta så mycket som man känner att man vill ha. Där någonstans är jag nöjd. Så. Då går vi tillbaka upp till arkiv. Spara. Och så skriver vi
grafisk här. Och så sparar jag den där. Så, då har ni gjort alla de stegen. Och vi kommer se här att det ligger en i färg, en som är svartvit, en med ökad kontrast och en grafisk. Och det är precis så det ska vara. Nu ska vi bara lägga dem i droppboxen här. Så, då finns det här. Den ikonen där det står upload, klickar man på den. Välj filer. Så väljer jag de filerna som jag vill ladda upp. Öppna. Och så ser jag att de laddas upp här. Och medan vi väntar på att det laddas upp så går vi tillbaka här till Pixlr. Och så tittar man, om det blir fel någonstans på vägen så kan man se vad man har gjort här. Så att om jag vill ångra den här och gå tillbaka så hamnar jag där. Man kan även gå framåt igen så man ser vad det är man har gjort. Så, nu har jag laddat upp alla mina bilder. Så nu ligger det en i färg, en svartvit, en med kontrast, en grafisk. Så att när ni är färdiga så ska det ligga minst tre bilder i er mapp som ni själva har redigerat. En som är svartvit, en som är kontrast och en som är grafisk. Om ni får tid över efter det här så kan ni gå tillbaka till Pixlr. Och vi går högst upp här. Då kommer vi tillbaka till färgen här. Och så kan ni helt enkelt nu skapa en helt egen version av det här fotografiet fast i färg. Och då finns det en massa olika filter som man kan testa och en massa olika justeringar i färg och olika saker. Men det får ni helt enkelt testa själva. Och när ni har gjort den så sparar ni den och lägger den också i droppboxen. Så har ni hunnit med väldigt mycket så kommer ni ha en svartvit, en i kontrast, en grafisk och en färg som ni själva har redigerat. Och så kan vi logga ut. Så, då var vi färdiga. Lycka till!